morgon. Jag visste det. Då är vi på väg till USA. En tidig morgon idag. Vi går upp redan 2:30 i natt. Nu ska vi till Köpenhamn och sen åker vi vidare till USA. Mellanlandning i Köpenhamn. Sen är det bara 11 timmar kvar. När vi väl sätter oss på planet. Om en och en halv timme. God morgon eller god natt ifrån USA. Vi kom fram igår vid, på förmiddagen. Och sen så hämtade vi ju bil och åkte och handla sånt. Så barnen, Havanna somnade nog redan med, vad var klockan? Strax efter 4 på dagen. Fick ju försökt väcka henne men det gick inte så bra. Hayden somnade vi innan 6 i alla fall. Så det blev en tidig morgon här. Upp klockan 4 med några försök att gå upp tidigare också för Havannas del. Men nu är vi här, nu är vi på plats. Nu är vi i USA. Morgonbad. Är det härligt, Havanna? Ja. Ja, vi försöker underhålla oss här med någonting annat tills vi kan gå ut och bada i poolen. Vi är ju vakna så tidigt. Hej! Hej, Havanna! Vill du hämta frukt? Kan jag hjälpa dig, Havanna? Pappa ska göra en framåtvolt. Tjenare! Vilken jävla gott där det är. Visst är det härligt? Hoppa i då! Snyggt dig då! Vad ska du göra med handdukarna? Så mycket. Vad är det på sängen, mamma? En krabba. Vad fin. Idag är vi på väg till semesterns höjdpunkt kanske. Eller den här semestern bjuder på många höjdpunkter. Men vi ska till crossbanan, Fox Raceway. Du ska också köra. Mm. Det är kul. Sin cross för dagen. Hello! Hayden, let's do this! Hon är taggad. Här kör stora och små samtidigt, så Johan och Hayden ska ut och köra nu. Jättebra, vilken gick det? Ja, det är fantastiskt roligt. Hayden, han slutar inte. Nej, han kommer inte sluta förrän vi säger till honom. Jag får bara ha... Jättebra. Ja, det sitter bilen. Han kör det då. Ja, men nu går det... Nu börjar det gå fort. Men det är så lerigt där nere så att han sa ju bara Jaha. Ja, det är så liksom. När man vattnar så ju. Ja, ja. Men det är bra, han är van vid GG-banan. Men vi går till bilen. Kul, Hayden! Hur känns
kändisbana. Ledig. Men kul, eller? Vi är på väg och ska smygglutta på Hayden Digens hus. Är vi rätt? Nej. Känner du igen dig? Kolla, där är krossbanan. Ta-da! Ja, där har den varit. Ska vi gå ut och titta lite? Ja, nej, men det är här. Där har ju banan varit, men de måste ha flyttat då. Mm-hmm. Okej, ståkisarna är framme. Men det är häftigt, Hayden, att tänka att här har Hayden Digen och Axel Digen, de har kört här. Och Brian Deegan. Kolla. Äventyr i sig det här. Tänk om någon ser oss här nu, mamma går och filmar. Nu står det privat där, så vi får inte gå för nära. Men vi kan ju bara göra så här. Mamma. Shit vad fritt, sa man. Ja. Här är havet precis vid, utanför vårt hotell. Svänger man in till vårat hotell. Kolla, nu har de satt på de där. Ja! Vattenspridaren. Det är nog för att det är så många där. På poolen. Ska vi gå upp och kolla och se om det är öppet? Mm. Ja, det kan vi. Hayden, kommer du? Öppet. Kolla vilken magisk utsikt. När vi är i USA, då käkar vi givetvis popcorn. Och Skittles, och så en jättedricka. Medan Ida precis undertecknat att hon är skyldig till allting. Och har inga rättigheter. Titta. Ta den, nu ska hon flyga. Ha så roligt, Ida. Där står hon. Väntar på sin skjuts där borta. Vad säger ni? Är ni oroliga över mamma? Ja. Evan, är du orolig över mamma? Ja. Nej, mamma kommer. Hon är bara ute och flyger. Nej. Hon är ute på en dödslig present. Ja, men vad ni säger. Mamma har flygit runt hörnet där bara. Hon kommer nog snart igen. Ska vi äta lite mexikansk mat? För det ska ju vara väldigt gott här i... Nära San Diego, nära Mexiko men nu. Så blev jag lite trött. Jag var lite oroliga barn när jag flög tydligen. Jag fick landa på stranden. Det var lite för svaga vindar. Ida har tagit över barnmenyn och målat. Tråkigt att vänta. Mm. Vi tar och sitter still och vänta. Nej. Vi tar och käkar lite. Laddar upp. Mm. Det var någon som var jävligt stark. Mm-hmm. Tar vi en liten kvällspromenad. Yes. Kollar in solnedgången om en liten stund. Så fint här. Där borta bor vi. Titta på många det som är i och bada. Där ute, de har surfat. De har surfbräda. Ja, det är så fint. Hej! Hej Ida! Solen!
Snyggt, Hayden. Nu har vi precis spelat tennis och pickleball och ska gå och simma. Kommer du, Vanisen? Nu är vi på Disneyland, barn. Ska vi åka tåg? Jätteblöta nu när de kommer tillbaka. De är och åker en vattenkarusell. Vad åkte vi för någonting då? Tunna. Ja, precis. Ner i Ariels tunnel. Igen. Det är din favorit hittills. Snart ska vi gå över till nästa park. Där tror jag du hittar dina absoluta favoriter. Nu ska vi gå in i Disneyland Park. Nu är vi California Adventure Park. Mamma! Ja, jag ser. Hur dansar du? Du dansar ju så fint förut. Kan jag för att ta bild med Mimmi Pig här. Hanna, ska du ta bild med Mimmi? Hej! Ja, vad fint. Kan vi ge henne en kram? Thank you. Tjäna lite pengar. Jag tror ingen förstår dig där. Wow, Anna. Oj, oj, oj. En snygg dans. Nallepus honung. Når du honungen? Aj. Nu kommer våran. Nu kan du gå på. Hoppa din. Hej. Den är blöt. Jag blöt allt. Jag fick sitta längst bak. Alltså blev man av det? Jag är faktiskt inte så blöt. Jag fick Nej. Sitta längst bak igen. Ja. Nej. Vad har ni gjort? Hej, den har ni. Okej, familjen, då åker vi vidare. Lämnar vi Carlsbad för den här gången. Ja, vi ska till någonting som heter Indiana Wells. Igår glömde vi ju filma. Det var första dagen på hela resan som vi inte filmade någonting. Men vi var egentligen bara och kolla in Carlsbad. Käka jättemycket. Hayden höll på att springas. Då tog jag det. Hayden, vad åt du igår? När du höll på att springas? Han började och
Ja. Det är lite tråkigt att lämna Carlsberg faktiskt. Vi har haft en så himla bra vecka. Det är en timme kvar. Okej, nu åker vi i alla fall till Indian Wells. Ses där. Hej då! Där inne ska vi bo. Är vi där? Indian Wells Renaissance Esmeralda Resort och Spa. Här kommer vi. Oj, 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 oj. Det är så fint. Ska du gå in och checka? Oh, ja, ja. Vad ska jag checka? Fint. Jaha. Ska gå och titta. Vänta på Johan bara. Han gick och... bada. Gick han och bada helt själv? Nej, han gick och hämtade rumsnicken som vi glömde i bilen. Ja, gör det. Ska ni öppna balkongen? Tjena. Ska vi inte gå och bada istället? Hej, den på väg till spelrummet. Han har bränt sig lite så att han får försöka undvika solen lite idag. Och Hanna, vi går och badar. Jag vill bada med Hayden och pappa. Ja, jag vet, men de kanske kommer en liten stund sen. Hayden får vara lite försiktig med solen idag. Ska du också gå och spela? Ja. Nej, du vill simma med mamma. Nej, jag tog ju på det. Då ville Hanna tydligen också gå med till spelrummet så då fick jag gå till poolen alldeles själv. Med en liten sandstrand. Ja, det är inte dumt. Jag ska lägga mig här och sola lite. Jag lägger mig här. Hanna kom tillbaka. Hon ville inte spela. Det blev ingen solning för mamma inte. Det gör inget. Vet du vad? Ska vi hoppa i och bada här, Hanna? Ja. Är det varmt? Vad skönt. Tillbringat hela morgonen och förmiddagen i spelrummet. Nu kan han inte hålla sig från att bada lite. Försöka hålla sig i skugga men får bada lite grann. Hela tiden och simma och leka. Okej, då är vi på väg till sista frukosten på det här hotellet. Mm. Är du trött, Anna? Hungrig? Tja. Mm. Äta frukostbuffé, Anna. Vad vill du börja med, Anna? Mm, gott, Anna. Äter du då?
yoghurt. Ska jag få lite färska, färska nya våfflor då snart också. Ska det bli kul att åka till Los Angeles idag, barn? Nej. Inte? Ska det bli kul att träffa Frida och Michael? Eller Frida i alla fall. Jag tror Michael också. Nej, jag vet inte. Jag tycker det ska bli kul. Jo. Jo. Nej, jag hade varit med på våra frukost. Med socker och allting. En liten utflykt till Chaparral Motors. Vad tror du, Eina? Tror du hittar något som du behöver? Mm. Sväng vänster till Sandfors. Hur går det för syrran om man sover? Ser du något fint? Det är Craigs gamla hoj, Hayden. Det är bara Hayden som är i himmelriket här, utan även Havanna tydligen. Hittar du något? Nu snackar vi. Havanna med gudmor Frida. Han är överlycklig när hon får vara med sin gudmor här i LA. Nu är vi på The Grove. Oj. Ja, det är Frida som är dit. Hej, är det gott? Åh, hästar, ja. Har du också fått shoppa lite? Kan du visa mig vad du har köpt? Eller vad du ska köpa? Kan du visa kameran? Ja, ah, fin. Och väskan då? Jättefin väska. Har vi flygplan? Ligg i den högra filen för att hålla till höger. Nästa hotell. En blåsa. Ja, ramlade du? Nej. Nej. Ja, nytt ställe. Okej, Havanna, ett nytt hotell. Vad är det här? Havanna pratar inte svenska längre. Havanna, vad pratar du? Do you speak English? No, I'm not going. What language are you speaking, Havanna? Jag vet inte, Havanna pratar engelska eller någonting. Eller något annat. Men hur som helst, det visade sig att jag blev jätteallergisk på det förra hotellrummet. Och det var tydligen pet friendly. Alltså att man fick ha... Havanna, vet du vad pet friendly är? Att man får ha husdjur. Och mamma är ju allergisk mot hundar. Så antingen var det det, men jag tror faktiskt att det var typ lite mögel eller någonting. Det var inte så fräscht. Så jag fick panik och vi bytte. Och nu har vi ett nytt hotell. Och har du sett vad högt upp vi är, Havanna? Vi är på 14:e våningen och det här är jättebra och fräscht och det är nära flygplatsen också, så det blir skönt. Vi ska ju vara här 2 nätter, sen ska vi flyga till Chicago. Havanna, we are super high up. Yeah. Have you seen? Do you want to speak English? Yeah. Yeah? No, don't. Do you want to look out? Yeah. Come. Come on. Come on. Good morning. Jag vill säga good morning. Good morning. Men nu är det faktiskt kväll, så nu är det good evening. Havanna, do you want to sleep? No. No? Do you want to go to bed? No. No? Are you hungry? Yeah. Are you? Do you want yogurt? No. Bread? Yeah. Okay, I'll make you a sandwich. Okay? Okay. Can you say bye-bye? Bye, bye. Det är en Kalle Anka som åker. Härligt barn.